Oskarsve talar ut om ändringen i Musikhjälpen, olustigt. Ändringen inför årets upplaga av Musikhjälpen väcker många reaktioner. Den 11 december startar årets upplaga av Musikhjälpen och kommer sedan pågå 24 timmar om dygnet fram till den 17 december. I år är temat Ingen ska behöva dö av hunger, vilket lett till en ändring av reglerna för de som sitter inne i glasburen. Oskarsia, stökigare än någonsin i världen. Musikhjälpen har funnits sedan 2008 och pågår sista veckan innan jul varje år. Projektet är ett samarbete mellan Sveriges Television, Sveriges Radio och Radiohjälpen, där syftet är att uppmärksamma och samla in pengar till en internationell undangömd humanitär katastrof. Tre programledare placeras i en studio gjord av glas, även kallad glasburen, varifrån de sänder radio och tv direkt. Samtidigt får tittare och lyssnare önska låtar i utbyte mot att de skänker pengar eller engagerar sig i insamlingen på olika sätt. Förra året samlade man in dryga 54,5 miljoner kronor. De som leder programmet i år är Oskarsia, Linnea Wikblad och Sofia Dahlén, med de rörliga reportrarna Tina Merafsson och Asia Dahir utanför buren. Det är inte första gången som artisten Oskarsia leder programmet. Tredje året i rad, och Musikhjälpen börjar kännas som hemma. Det är stökigare än någonsin i världen, och jag har en ganska tung känsla i kroppen. Musikhjälpen är inte lösningen, men det är en början, ett steg på vägen, säger hon i ett pressmeddelande. Ändringen av reglerna. Tidigare år har det funnits en regel för de som suttit inne i glasburen, de måste fasta. Som en symbolisk gest för att visa sympati med de som lider runt om i världen har programledarna därför enbart fått äta flytande föda de 144 timmar som de spenderat i glasburen. I år tar man bort den regeln och låter gänget i buren äta samma saker som resten av teamet i produktionen. Något som uppmuntrats av flera, då temat för årets insamling är Ingen ska behöva dö av hunger. Det skulle nästan vara hånfullt om vi på en vecka tror att vi skulle kunna sätta oss in i hunger i världen genom att äta smoothies och soppor. Det blir ju löjligt, säger Sofia Dahlén till Aftonbladet. Även Oskarsia håller med om att regeländringen är vettig. Det känns lite olustigt nu när vi har ett tema som handlar om hunger och så många människor som lider på grund av det, att vi då inte skulle äta. Men det är inte så att det kommer att serveras en lyxbuffé. Men vi kommer att få i oss så att vi kan genomföra programmet, säger Oskarsia.